Hej, mitt namn är Johan Drevåge och detta är min kollega Andreas Mattias. Tjena, tjena. Tillsammans så kommer vi rigga upp grillarna första veckan i oktober på Lagunen Camping för att erbjuda er en världsklassbuffé. Boka Barbecue Weekend på lagunen.se för att ta del av den här härliga grillbuffén. Första helgen i oktober. Vi syns där. Vi ses. Hej.